välkomna till Start Go Edu! Mattis och jag har funderat på hur mycket avfall vi slänger. Vi måste varje dag sätta en skräppåse i rosksen. Vi har funderat på hur det ens är möjligt att vi producerar så mycket skräp. Vad finns egentligen i vårt rosk? Som tur är det enkelt att reda på det. Vi ska undersöka rosksens innehåll. Vi har en plastpåse. Vi har en limotölke. En ballong. Och så har vi en mjölkkartong. Varifrån kommer allt det här? Varför är det i skräpkorgen? Jag försöker fundera ifall vi ska kunna göra någonting med det här innan det hamnar på soptippen eller återvinningscentralen. Ja, vad skulle vi kunna återanvända det här till? Om vi funderar på till exempel slimburkens livscykel. Aluminiummalm kallas alltså bauxit. Visste du att Australien är världens största bauxitproducent? Det tar faktiskt jättelångt härifrån. Om du vill kan du ta reda på var närmast aluminiumgruvan finns. Hur långt från måste aluminium transporteras för att komma till dig? Nå, vi kollar det lite senare. Men vad händer under burkens livscykel? Nå, aluminiumgruvprocess är lite problematiskt. Under processen bildas nämligen giftiga ämnen som hamnar ute i miljön. På riktigt, vilddjuren kan ju inte stå vana. Tråkigt. Ja, faktiskt tråkigt. Men vad händer med aluminiummalmen som brutits i gruvan? Det måste behandlas vidare. Allra först transporterades den till stället där det behandlas och det stället ligger inte nödvändigtvis nära gruvan. Verkligen? Men på fartyg? Visste ni att när fartygen förbränner sitt bränsle frigörs koldioxid? Koldioxid är en växthusgas som bidrar till klimatuppvärmningen. Jo. Och i själva verket bildas också andra växthusgaser där aluminium förädlas vidare. Och förädlingen kräver också mycket energi. Det behövs lika mycket energi för att tillverka en aluminiumburk som det finns i en fjärdedels bensintank. Och nej, det är mycket energi. Varför kan vi inte dricka limonad ur trä som är material som inte kräver lika mycket energi? Bra fråga. Vi kanske kan göra det i framtiden. Eller sen kan vi återvinna de använda burkarna och det kan användas på nytt. I själva verket gör vi det redan. Visste du att återvinna en limoburk sparar så mycket energi att du kan lyssna på ett helt album från din telefon? På riktigt, ett helt Justin Bieber-album? Jo, en hel timme av Justin Biebers Baby. Och genom att återvinna 100 burkar kunde man belysa ditt sovrum under 2 hela veckor. Wow! Fast jag bor i en grotta. Visste du att 94% av drycksburkarna gjorda av aluminium återvinns i Finland för att det är pant på burkar? För varje burk du returnerar får du 15 cent. Ohoho, nu ska jag bli rik på att återvinna pantburkar. Nå, det är nog bra att du återvinner. Jag tror inte du blir rik på det. Men tänk hur länge det tar att tillverka en aluminiumburk och jämför det med tiden det tar att tömma burken. Det är ju helt galet. Tänk om vi skulle kunna försöka tillägga ännu ett nytt steg i aluminiumburkens livscykel. Vilken strålande idé! Vi kunde pyssla något roligt av dem. Du kan, med hjälp av någon vuxen, pröva på det här hemma. För din undersökning kan du välja en sak från skräpkorgen. Ta reda på dess livscykel, precis som vi gjorde med aluminiumburken. Fundera sedan vad annat du kunde användas till. Det kan finnas idéer på nätet. Är det möjligt att göra kosmetik av kaffesumpen? Kan man färga tyg med lökskal? Kan äggskal användas i trädgården? Går det att bygga en fågelholka med tom mjölkkartong? Eller ett bevattningssystem för dina växter?